Jag har inte tagit med mig något vatten. Alltså, det är alltid någonting jag glömmer. Jag har ju snö. Oj! Hur kan det vara så? Det är varmt i alla fall. Jag har ingen tallrik heller. Jag funderar på att ta den här. Varför blir det alltid kaos när jag ska göra någonting?
Vem har gjort sån jävla varm eld? Alltså, vem är det som eldar blöta grejer här? Great. Skål! Dricka snö. Smakar precis som snö. Kolla. När man lägger dem underst, då kommer inte elden åt berget. Perfekt. The war zone. Det är väldigt mycket kol i här. What a mess. What a mess I created. Kommer jag komma ihåg att plocka upp den här och torka den sen? Nej. Det är som att jag vill spara de här. De brinner fortfarande. Jag tog inte med mig någon påse att lägga allting som är smutsigt i. Jag har vantar. Nej, nej. Varför har det skönt när man kan ha det iskallt? Platsen.